Jaha, flickor. Här är er nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Eller Maja, får jag gå med ett gott exempel nu? I immer dottern sett. Gör så du bokser dig inte. Insikta snarare. Insikt arre när han bara har cirkusjuk. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dömer ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt? Ta tillbaka det du sa! Du lika mycket lappar mig! Det är inte så jag kan göra något, Olga. Han gav tillsammans med den bärna Jeremy. Ikke sett ut med mig nästan.